Ja, den är mycket bra. Vilken frispark. Och den sitter uppe i krysset. Jösses! Och Hampus Nilsson är alldeles förstummad. Och nu blev det 2-3. Och då lever matchen. Och det är några minuter kvar på klockan. Vilken frispark! Det är ju alldeles strålande vilken fin frispark han får till Sitako, som också låg bakom den första reduceringen.